Nu har våra äventyrare och hjältar kommit fram till onda trollkarlens torn. De har gått här, fick dra ett kort här på sista rutan också. Och sen är de framme, man ser porten här. Nu är det en ny dag och de kommer gå igenom porten tillsammans, för de känner att det här är extra farligt på andra sidan. Det är helt rätt. Det är riktigt ruskigt där inne. Hur gör man då för att besegra den onda trollkarlen? Jo, man besegrar trollkarlen genom att övervinna 3 stycken prövningar i rad. Då har man drivit bort henne. Det finns en särskilt ond hög här med prövningar som den onda trollkarlen kastar mot, eller frammanar mot äventyrarna. Vi ska se vad som händer. 3 i rad. Om man misslyckas, det tar vi sen. Vi börjar. Ah, en stendrake. Stendraken vaktar utgångarna från salen till mullrar när den börjar att röra på sig. Fly eller slåss för ditt liv. Om man flyr, om man inte övervinner en utmaning här, då får man gå ut ur tornet och försöka igen nästa dag. 3 nya utmaningar. Men vi ska slåss förstås. 21, inte mindre än 21 i skada. Det är ju Birk, dvärgen, som är bäst på att slåss i alla fall. Och vi gör så här, de äventyrarna är ganska fiffiga. De samlar ihop alla fluxkristaller hos Birk så att han har bra chanser att klara det här. Han har, vet du, han har ju faktiskt nu levlat en gång till i 2-ansvapen. Plus 4, det gör att han vill använda flambergen. Det hände förra rundan där. Den ger plus 4 i sig, om man har minst 4, det har han ju. Och en extra för att det är förtrollat vapen. Då ska vi se. Det ska bli 21. Heja Birk, heja Birk. 2, 3, 4. Det är flow. Då får han en fluxkristall, det är bra. 2, 3, 4, det blir 9. Plus 4 till, det blir 13. Plus 5 till, 13 plus 5 blir 18. Det räcker inte, behöver 3 ytterligare. Men vi ska se. Ska han göra så att han betalar 5 stycken fluxkristaller? 1, 2, 3, 4, 5. Flippar den här 2:an till en 5:a, då blir det, ja, han gör det faktiskt. 1, 2, 3, 4, 5 betalar han. Ja, det är dyrt, men vi gör det. Vänder det här till en 5:a. Där är 5:an. Det här räcker för att besegra draken. Nu ska vi se förresten. Det kanske finns ännu smartare saker. Det här blir 12 plus 4. Det blir 16. Plus 5 till. Det blir 21. Och här har vi 21. Det är ett perfekt slag. Han får 1, 2, 3 stycken fluxkristaller för ett perfekt slag. Och det här är flow. Så han får en tillbaka. Det kostade bara en fluxkristall. Tjoho! Vad glada de blir. De har övervunnit den första prövningen. Men då kommer nästa. Vad har vi här? Oh, den tippande trappan. Det är en fälla. Hade de haft Akbars detektor hade de kunnat byta det här mot nästa kort. Alla berörda äventyr måste kasta ett föremål för att oskadliggöra fällan. Om bara vissa slänger ett föremål så förlorar de en kroppspoäng. De andra förlorar 2. Ajajajajaj, okej. 3 föremål. Nu, de kan ju byta föremål, skicka föremål till varandra. Dvärgabrödet, det kastar vi bort. Bort med den. Jägarens skor behöver inte längre. Sen är det dags att börja slänga mer värdefulla saker. Vi slänger ett kortspjut. Och så skickar det alviska kortspjutet till Airo. Så klarar de den andra prövningen också. Får hoppas att de inte har slängt bort för viktiga saker. Nu kommer en tillfälle. Det är korridorvarelsen. Slå 3T6 plus fysik plus magi. Så ska de komma upp till 16. Och då får välja vilken ordning de gör det här. Var och en av dem. Fysik plus magi. Det är en svår kombination. Vi har fysik plus magi. Det blir plus 2 för Airo. Nej, jo. Fysik plus magi blir plus 4 för Birk. Det är ganska bra ändå. Fysik plus magi blir 3 för mina. Det blir nog Birk som får börja med det här också. Men här slutar vi, hörni. Ni får inte se hur det går. Om de klarar att besegra den onda trollkarlen eller inte. Ni får kolla själva. Spela själva och se om ni kan besegra den onda trollkarlen. Vi ses ändå i en sista video för att se vad som händer på andra sidan den onda trollkarlen. Vi ses där. Hej då!